när får man stoppa en tjuv? man blir utsatt för brott, man förstår att en viss person eller vissa personer är gärningsmännen man springer efter och fångar de här personerna är det okej? Okay? idag ska vi prata om envarsgripande häng kvar välkomna tillbaka till advokatsnack, David Massi är här varje måndag klockan 16.30 så släpps nya avsnitt på den här kanalen som handlar om brott och straff med det sagt, tryck på den där gilla-knappen och den röda prenumerationsknappen så sätter vi igång inom juridiken så finns det något som heter envarsgripande och det här regleras i 24 kapitlet, 7 § rättegångsbalken och närmare bestämt andra stycket i den här paragrafen om den som har begått brott på vilket fängelse kan följa, påträffas på bar gärning eller flyende fot får han gripas av envar envar får också gripa den som är efterlyst för brott den gripna ska skyndsamt överlämnas till närmaste polisman ja, i korthet så betyder det att om man då ser någon begått brott så får man gripa den här personen. Man får fånga den här personen och hålla fast den här personen ända tills dess att polis kommer till plats den här regeln den påminner väldigt mycket om en annan regel som finns i nödvärnsparagrafen, i 24 kapitlet, första paragrafen brottsbalken närmare bestämt andra punkten rätt till nödvärn föreligger mot den som är våld eller hot om våld eller på annat sätt hindrar att egendom återtas på bar gärning vilket i korthet betyder att om man då blir bestulen på någonting, man ser att en person tar någonting ifrån en ja, då har man rätt att återta den här egendomen skulle den personen då hota en eller utsätta en för våld så har man rätt att utöva våld tillbaka i syfte att återta den här egendomen det här är juridiken i korthet och det låter väl ganska givet, eller hur? och det leder in oss på följande scenario, vi kör med lite fingerade namn, Arne, han är en taxichaufför och han får en körning den här aktuella kvällen han skjutsar tre personer från en plats till en annan plats och väl framme vid destinationen så hoppar två av de här personerna ut ur bilen och den tredje, han betalar för resan och sen så hoppar han också ut och lämnar taxibilen Arne, han ska stoppa pengarna i plånboken och inser i samband med att han ska stoppa ner pengarna i plånboken, att plånboken är borta han tittar till baksätet och ser att hans kort finns utspridda i baksätet han förstår, eller tror, att det måste vara så att de här tre personerna har bestulit honom, De har tagit någonting från honom så han hoppar ut ur taxibilen och springer efter de här tre personerna två av de här personerna de kommer undan, de springer iväg och gömmer sig i något buskage Medan den tredje som var en kvinna, hon var lite långsammare så henne hinner han fånga han håller fast henne, hon börjar skrika och gapa och då kommer en av de andra personerna tillbaka till platsen vi kan kalla honom för Bertil Bertil, han går fram till Arne, utdelar ett hårt knytnävsslag som träffar över näsa och mun vilket leder till att eh, Ja, Arne blir väl chockad av den här smällen, han tappar greppet om den här kvinnan, så kvinnan hon springer iväg även Bertil springer iväg men Arne han är ganska snabb så han hinner fatta den här personen och håller fast honom tills dess att polisen kommer det här är vad som har hänt nå, vad tycker ni? är det här ett gripande? borde Bertil dömas, i det här fallet då för främjande av flykt för att han eh, lyckades få loss den här kvinnan ifrån Arne och möjligtvis då misshandel för, han, för att han utdelade det här knytnävsslaget mot Bertil eller har Arne begått något fel här? kan det till och med vara så att det är Arne som på objektiva grunder har begått ett brott i det här fallet? innan ni får svaret, ner i kommentarsfältet och tyck till. Jag väntar! Under tiden som jag väntar så kan ni också passa på att trycka på den där gilla-knappen och även den röda prenumerationsknappen om ni inte redan har gjort det förstås Inget fusk! Har ni tyckt till? Okej, okay, då kör vi! De här omständigheterna som jag precis har redogjort för, de är hämtade från ett gammalt hovrättsavgörande närmare bestämt RH 1998 kolon hovrätten kom fram till följande Arne, han hade ju inte sett gärningen han hade inte sett när han blev bestulen på den här plånboken inte heller kunde man dra några säkra slutsatser om när han blev bestulen på den här plånboken det kanske hade skett innan den här taxiresan han kunde under alla förhållanden inte vara säker, 100% säker på att en utav de här personerna var gärningsman, det vill säga en specifik person av dem var gärningsmannen och därför så handlar det inte om att fånga någon på bar gärning han hade alltså inte rätt till ett envars gripande han hade inte rätt att hålla fast den här kvinnan men då kanske ni tänker det där knytnävsslaget då? det där knytnävsslaget som Bertil utdelade mot Arne? han fick ju ett knytnävsslag i ansiktet, över näsa och mun det borde väl rimligtvis vara misshandel? hovrätten kom fram till följande eftersom taxichauffören Arne inte hade rätt att hålla fast den här kvinnan så var den här kvinnan på objektiv grund utsatt för ett brott åtminstone ett ofredande Bertil har därför haft rätt att undsätta den här kvinnan Bertil kunde utnyttja nödvärnsregeln i 24 kapitlet brottsbalken han hade rätt att använda sig av våld för det här pågående brottsliga angreppet mot kvinnan, nämligen ofredandet det våld han utövade, det här knytnävsslaget, ansågs också vara inom ramen för vad som var försvarligt det ansågs inte vara uppenbart oförsvarligt att utdela ett knytnävslag i ansiktet på den här taxichauffören för att eh, förhindra det pågående brottsliga angreppet, i det här fallet ett ofredande Bertil var ju den i det här målet som var tilltalad, det var han som var åtalad. Han var åtalad för främjande av flykt och han var åtalad för misshandel och Bertil frikändes på båda punkter this is it! Vad tycker ni om det här domslutet? Vad tycker ni om Arnes agerande? Tycker ni att det var ett felaktigt agerande? Var det till och med ett brottsligt agerande från Arne? Tycker ni att Bertils agerande var ett korrekt agerande och att det var rätt att han skulle frikännas från ja, misshandel och möjligtvis då främjande av flykt? Tyck gärna till i kommentarsfältet här nedanför jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant, tryck på den där gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här youtube-kanalen tack för idag, vi ses nästa måndag